Har det varit en bra träningsperiod innan du drar igång, Janne? Ja, det har varit ett stort fysiskt perspektiv på det här med mycket löpningar och styrka. Och det har varit väldigt tufft. Och vi har varit skadefria, så det är väldigt bra. Vi har kommit ur det här på ett bra sätt. Och sen så har vi börjat släppa lite på träningen. Och idag var väl egentligen första dagen där vi såg att det var bra tempo i spelarna. Så att nu är det jobbet jag har gjort. De flesta är friska, mer eller mindre. Det vi har är, Lasse har lite ont i en rygg. Lans har haft lite ont i ett lår, men var tillbaka idag. 90% av träningen var han med. Så att det är väldigt positivt, väldigt positivt. Hur bekänta är ni av att ha ytterligare en sån här uppbyggnadsperiod som ni har haft nu? För ni har tränat rätt tufft, vad jag har förstått. Varför är det så viktigt? Jag tror att man ju hårdare vi kan träna i vissa perioder, ju bättre kommer vi vara. Och vi kommer klara av skadebiten på ett bättre sätt. Och vi kommer klara av de högintensiva löpningarna på ett bättre sätt. Och vi kommer, jag tror att de som tränar bäst i januari och de här miniförsäsongerna kommer klara av hösten på ett bättre sätt. Sen kan man säga att om man har en bra grundkondition kan man ta upp den intensiva träningen på ett bättre sätt, och sen så blir man mindre skadad. Så att det är de två sakerna. De har ju fått varit lite lediga också och fått varit på egna håll. Mm. Finns det, ser du några som, ja, de här har nog slarvat lite med träningen? Ja, det är nog allihop. Nej, det är ju, Magnus sa till dem innan ledigheten att se till att vara lediga, och vi har tränat och spelat väldigt intensivt här. Vi har varit tajt med matcher, så att vilan kan bli, man kallar det för superkompensation. Det är när man tränar ner sig, man tömmer depåerna, så i vilan det blir en slags återhämtning. Så när man kommer tillbaka så kan man faktiskt vara bättre tränad, så att säga. Är ni bättre den här halvan, tror du, än vad ni var den första? Ja, det tror jag. Varför? Ja, det så får vi fortsatt jobba med våran spelidé och våran tanke. Som egentligen bygger på att vi ska implementera det här på daglig basis. Det är inte att vi gör upp allt på en tavla och sen ska vi följa det, utan det här ska vara i passningsövningar, i spelövningar, i olika modeller dagligen. Sen så har vi fått behålla 99,9% av laget. Hultan är bara 0,0. Och sen så har det varit lugnt och harmoniskt. Om jag tittar på de andra topplagen i Malmö, så har det varit mycket snack om Olsen till Turkiet. Man har förlorat Albonos, man har förlorat Pontus. German Molin skadad. Helsingborg verkade vara lite upp och ner. Blåvitt har ju för sig också bara förlorat en spelare, vad jag vet, ytterbacken där. Så att men ändå, jag tror att vi har en hög utvecklingspotential. Vi har en god blandning mellan rutinerade spelare, unga spelare. De yngre spelare tar för sig varje dag. Så att jag tror att utvecklingspotentialet i laget och i truppen är väldigt, väldigt god. Nästa hinder är Djurgården. Hur vinner man över dem? Ja, jag tror att det är så att vi ska spela vårt anfallsspel, men vara väldigt, väldigt noggranna i våran balans. Då de spelar mycket med ett kontringsspel. Sen måste man vara noggrann med deras anfallsäs. Det är Javo, det är Prijovic och några gubbar till där som är giftiga framåt. Så att det är viktigt att man har koll på dem och se till att döda alla tankar de har på anfallsspel på ett bra sätt. Aggressivitet, bra balans och allt det där. Har du snappat upp någonting från VM som du har lärt dig? Ja, man ser fotboll varje dag. Framförallt från allsvenskan. Man ser ju alltid motståndaren. Man ser våran match som vi har spelat och sen så klipper man den där. Så att det är lite inspirerande att se annan fotboll. Sen så jag vet inte om man ser någonting nytt. Det beror på hur långt bak i historien man går. Va? Man kan ju tycka att en fembackslinje eller trebackslinje, det är wow, det är fantastiskt. Men det spelade de ju redan på 60-talet och 50-talet. Så att, det har funnits och det kommer tillbaka. Sen däremot så kan man ju se vissa saker som spelare med boll i fart blir bara snabbare och snabbare. Det är ofta de tar sig ur situationerna i fart med fart. Man
har sett att man överbelastar kanterna för. Nu ser man att har man sett att spelarna spelar upp en forward centralt och överbelastar med löpningar in mot mitten. Och man har varierat överbelastningarna på kant med centrala delar också. Men framförallt farten hos vissa lag som Mexiko, Chile och Tyskland, USA och så här. Tänk vad olika vi kollar på fotboll, du och jag. Du kollar brudarna på läktaren. Eller? Inte helt oväsentligt. Vi hoppas på bra brudar på läktaren och så hoppas vi på 3 poäng mot Djurgården. Tack, Janne. Tack så.